Kör du. Hej på er. Sara Bernhardt heter jag. Sitter här tillsammans med Deeped Niklas Strand. Det är vi som är Social by Default. Ett koncept skapat tillsammans med Knowit SEG, United Power och Deep Edition Digital PR. Och vi har fått möjligheten att göra ett spår på internetdagen som heter Digitala människan. Som kommer att handla om vad som händer med oss människor, med oss individer när vi blir digitala. När vi möter digitala verkligheten. Det är tredje spår på ungefär samma tema som handlar helt enkelt om den digitala verkligheten. Men det innebär inte att man måste ha varit på de andra, utan jag tycker du som är intresserad av det här, men kom till vårt spår. Om du jobbar som kommunikatör, informatör eller är intresserad av vad som händer med oss människor i den digitala verkligheten. Precis, det kommer handla om lite biohacking, det kommer handla om vad som händer i våra hjärnor när vi använder digitala verktyg. Det kommer handla en hel del om hur ser framtiden ut för oss individer i en digital värld. Lite om robotar självklart. Och en hel del när man kanske möter den mindre bra sidan av nätet också. Mm. Så vi är alldeles övertygande om att det kommer bli en otroligt spännande dag och hoppas att vi får se er där tillsammans med oss. Precis, så gå in på internetdagarna.se, leta självklart upp digitala människan och anmäl er redan nu. Hoppas vi ses. Hej då!